Ja. Men är de stora med dem? Ja. Alltså, Ja, det måste jättebra. Ja, precis. Ja. fortfarande klumpig. Oj. Fortsätt. Bäst du kan du. Ja. Ja. Ska jag vispa? Ja. Okej, det här gick inte lika bra. Vänta. Ja. Okej, ska vi diska pannkakorna lite och samla dem? Vad sa du? Ska vi diska pannkakorna så. Ja, eller kan vi göra det? Ska alltid stå lite? Jo, men det gör inget. Det kan stå lite nu. Ja, det är okej. Ja. Ska inte stå när allting är klart? Jo, men det kan det här gå också. Okej. Leka.